Lycka till! Det är bra, jobba på. Fint.
Ja, bra Johan, kämpa på. Jag tar den. Det är bra, heja på. Bra Maria! Fint jobbat! Bra Tina! Det är bra. Jobba på. Det är bra, kämpa på. Det är bra, heja på. Bra Jonas. Det är bra jobbat. Bra, jobba på. Heja, heja. Fint. Det är bra, jobba på. Det är bra.
Det är bra jobbat. Hej igen. Ja, det är bra. Det är varmt idag. Härligt. Härligt. Det är bra jobbat. Heja Sven. Bra. Bra Anna, heja på! Hej Pansy, bra. Blött. Ja, det är lite blött idag. Får ursäkta skakiga bilder, men det är svårt att hålla i både kamera och paraply samtidigt. Nu kommer det löpare här. Det är bra Per. Det är bra, jobba på. Heja, heja. Det är bra. Det är bra jobbat. Tackar. Det är bra.
Men bra Per. Det är bra. Heja på. Det är bra. Heja på. Det är bra Birgitta, heja på! Det är bra, heja på! Det är bra Sture, heja på! Det är bra, heja på! Ja, det är bra. Heja, heja. Är han i löst väder, kallt väder, regnigt väder, ensamhet mot korna, har sprungit i två fart hela vägen. Absolut kommer att sätta trotsa sitt gamla ballekor. Han kan rent av gå under 1.11 och det kommer han absolut göra. Det är chansen för det blå AIK. Det ligger ett styrke besked när han vinner som en stjärna från 10-15-18. Genom en varm på så att han får upp lite värme. Ja, det var en imponerande insats utav Vanfält. Ja, jag har haft kenyaner här tidigare, vi har haft orienterare här tidigare, men den här tiden som Vanfält idag presterar, det är inget annat än en stark prestation som tyder på att det är en kapacitet att springa ännu snabbare i den här kroppen. En 10-8 under två. Trots att det var regnigt och kallt så lyckades han absolut leverera. Men när jag pratade med Erik här innan loppet så var han trots kylan ganska positiv och tänkte jag att när man väl kommer igång och springa så kommer man att få upp värmen. Och mycket riktigt, den positiva attityden gjorde att Vanfält kunde tappa på och fick upp en ganska helig kropp här tror jag. Jag ska ta några ord med honom lite senare. Tror att vi ska få vänta några minuter nu inför nästa löpare. Det var ju en klunga vi hade där på. Och det var för länge. Mellan tredje och fjärde plats. Andra, tredje och fjärde plats. Mellan femte plats. Vi hade fyra man som var lite grann i den andra klungan bakom Vanfält. Det var ju Dahlbäck, Johansson, Lotta Bengt och Johansson som var tvåan på. Ja, men ni tänker att de löparna kommer rulla in på strax över 75 minuter. Så han får visa att han har lite
bombkapacitet också här. Om det finns någon som kvar. Ja, det blir nog svårt. Ska det krävas en 10 blank sista 100 meter av sjön. Så vi tror att det kan bli bökigt. Spring. Lite hårt. Men här kommer Sundsvall ibland. Och vi har en varma fråga här. Andra plats. Johan Sundsvall. Och du har ro. Han ser kall ut, han ser tusen ut, och det är han också tror jag, men han lämnar in under den 20 och fjärdplatsen, bara passar. Och viltskottande, här blir den du och Kummerstedts egen bandet, som även han lämnar in under den 20. Så jag kan ha under den 20, det är bra i det här tydliga förhållandena från en beråde. Nästa löpare in mot mål, det ska vara hög i kanten, Mikaela Kvensky. Han låg femma vid Dalming och låg där. Då börjar det bli kul! Oj, Janne! Jag råkar trampa på den där! Efter att vi får det här idag när det kommer in på 1.10.58 och krossade den gamla barnkolpen med 50. Och senast i åren har hon fått sin träning allt mer seriöst och den här tjej som verkligen har gjort enorma chanser den senaste åren. Tiden då, vad blev det egentligen? 1.21.22 och sedan får det bra. Är rik med hela 3 av alla liv. Ja, nästa löpare på Anatol och det är väl en kille från Ischakla. 1.25 och vi ska kunna få det under 1.26 som vi ligger på lite grann här i slutet. Det är Elias Sika från Ekstad som har gjort det här loppet helt i ensamhet och sätter mål från 2006. Bra jobbat Elias, det är en stark insats. Bra Elias! Bra! Bra! Jättebra! Jättebra! Jättebra säger man, inte jättebra! Det är en stark insats. Det är väl Jan Elmefjäll det här. Jajamän, Jan Elmefjäll kommer från AIK. Som, det är inget fel som har läckt. 3-0 Jan. Ja, vi tar det. Jajamän. Då har vi lite vattengrad där också med på vägen. Och Jan Elmefjäll är från AIK. Och rutinerad löpare som springer om här på 1.27 och ser oförskämt fräsigt faktiskt. Tre löpare är på gång. Och vi ser lite grann här vilka det är som döljer sig bakom bilarna. Vi ser ut och snart 1.28. Men dessförinnan så ska vi ha en startkille till. Och det är väl Stig Karlsson, vad är det? Och så är han kanske bland de första i topp 3 säkert innan 40. Jag vet att vi har team måttad och så ligger det någon där. Men, vi kom som i alla fall från Jesper, som tar mål på pigga ben och
En tidplats för den 28. Och till bakom tid så kommer kameramannen själv, Johan Lindjald. Och han stöttar om precis på de 50 metrarna. Magnus Wernqvist, det kommer att bli så. Det hade vi tre namn, ganska tätt. Och kanske inte ens att de har sällskap under en längre tid här på banan. Och de har hållit 4-10 i snitt. Och det är imponerande en kall dag som denna. Elsa, jag fick ta tre påsar. Vi hade tillstånd, men kommer det fler öfa där bakom. Men först i varje fall så har vi en Eduard på killen. Nej, men det är Dag Sandblom utan Eduard på. Jag kommer Dag som har varit ute i 1.29 och kommer tala av det här loppet under 1.30. Efter Dag så kommer ytterligare löpare från Eduard på. Carl Nilsson. Här kommer han bara växer och växer. Vi har jobbat Carl och en tid under 1.30 på denna sina. Sen har vi en lite mer rutinerad kille, Kenneth Karlsson från Östergård. Som behöver göra sitt snabbaste 6-minuterslopp för att få göra det under 1.30. Och har det varit attacken lite grann, Kenneth. Men det blir en tid strax över 1.30. Men det är i alla fall riktigt bra kämpat här idag. Det är kallt och det är blött. Och det är lite fint ut här nästan. Ja, jag tycker det var hård. Han sa ju så trots att det är stor gånger också. Det var väl en sak som man vänner den här från honom. Jag försökte hålla igen henne. Jag har fått två. 15 på väg. Det var lite grann med som titta på klockan, klockan 58, Mats Hammerin från Borlänge Löparklubb som har stigit sig runt här den något synslagna junikvällen. Och som visar 1.32. Oj, nu kommer jag bakom. Nu blir det grej. Fiska, det finns en linje från Skottsjöl, men först i alla fall ska vi ha in Mats Hammerin från Borlänge Löparklubb. Han visar riktigt fighting face när han rådade mål på en tidstation 1.33. Den har vi då. Först Fredrik Sundberg från Hällefors som har gått förbi Tina Hällingen. Heja, heja! Ja, 1.33. Stora applåd. Bra, Tina. Bra. Det är Maria Eriksson som är här. Herregud! Så jobbat, Maria. Bra jobbat, Maria. Herregud, tack för det. Nästa löpare på väg mot mål. Nu kommer de in en kort riktning här. Det är en löpare som nästa följer här. Kan det vara... Nu kommer det klunga. Det är Peter Törnqvist från nästan för. Jag har jobbat Peter. Vi tar 1.33 här idag. Här är jobbat. Välj en påse! Det är flera löpare som är nu klart. Johan Östman, nästa man på väg mot mål. Och i sitt... Är bra Johan! Kom igen nu, sista! Härligt! Mycket bra! Men han verkar ha bra. Bra Johan! Snyggt! Jag ska löpa den från Nora. Heja, heja! Det är Joakim Oskarsson från Ica Nora långlöparklubb. Välj på sig! Åh, du var det första som tog vänster! Ja, den där numret får vi fram att vi inte som att läsa det. Vi har väl en bit över 20 löpare i mål. Nu är det många. Nej, han är min! Va, nej? Joho, jag är min! Klockan är 21, alltså... Kom igen nu! Heja! Kommer i mål. Precis för Rasmus Nilsson, Jim Trosa och Johan Kvarnholm från Eduard K. Vad heter honom? Nej! Bra grad ur Charlotte Nilsson som är i start. 1.35 för Charlotte här idag. Ja, härligt.
Det är bra, Anna.
Var alla långt? Jag bor här i sidan och får prata med ärligt nytt. Men jag hade också på damsidan fantastiska prestationer. Jag hade ju distriktet just nu absolut bästa löpare. Michaela Kempi som fullständigt publicerade det gamla banrekordet. Michaela stann idag i mål på 1.21.22 och det gamla rekordet blev ju på 1.24.54. Så det var en riktig kross. Trots att hon stann i stort sett hela loppet helt ensam. Hon ska löpa ett lag på, det är 5 minuter när hon ger start. Den har kämpat bra här idag. 1.43, om vi stoppar ordentligt. Ja, om jag har tur i målet. Det är bra, Sven. Men jag tror att det var någon halvsekund över. Ja, men 1.43 ibland. Men bra jobbat här sen. Och det är bara 2 sekunder här. Så man hade stoppat ut i västkuppen 5 meter tidigare. Så hade det nog varit under. Ja, men det är inte start att gå. Ja, jag har jobbat här i Ove. Det blir en tid under 1.45. Och Kenneth Karlsson är ju två profiler här i löpande trycket. Under 1.45 tar Ove här i kväll. Bra jobbat. 1.49 i tiden. Från Östansjö Sko kommer Lars Karlsson som även han har slitit runt den här halvmaran. Han verkar i alla fall ha fått på sig en lång gärna tröja, så att förhoppningsvis har han inte fryst lika mycket som några av hans kollegor här. Ja, det är bra. Bra, Lars. Men en tid under 1.45 belönar starten i alla fall den här något kylsdagen lördag kvällen. Han ska löpa det mot mål. Se om det vill vara en... Det ligger en löpare som är Sakon. Det är väl Helene Nilsson. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Heter det? Börjar på L. Jag har lite ont. Jag tror det. Sen ett A. Och vi är på frågan om två. Bra jobbat för att ha ett problem. Bra jobbat. Tack. Kommer kolla att kunna hålla undan för ganska vilt skuttandes kundställning från Östansjö SK. Jag har jobbat här. En bra och stark avslutning. Nästa löpare kommer från ett start och Pansy Sol heter hon. Som är en bra insats här, Pansy. Hon blir en 48 i den här löpkällan. Bra pensel. Inte längre bort i världen så spelar det sig ett något varmare fotbollsscen där vi i 16 minuter har 1-1 med andra tider och tider. Flera löpare kommer mot målet och det är 1-1-53 Camilla Nilsson från Vintrosa. Vintrosa IS. Camilla Nilsson, bra. Men där är ingen, du har ju en hel halvmara, så bra jobbat. Sen 1.48 blir tiden idag, upp den här vän och du var nöjd med, härligt. Starten är 35, den nästa löper på gång. Det är strax över 1.50 blir det för tära idag.
Bra kämpat. Det är lite kallt, han skakar lite på huvudet, men han är i varje fall i mål. Ja. Det är bra på er. Assar, du också på det? Ja, det var stor här. Ja, jag såg det. Jag tänkte bryta. Ja, jag såg det. Sen fick jag skasårsbrost. Han släppte efter 20 kilometer. Nej. Sen har jag sprung. Ja, det är bra kämpat. Ja. Genom en varm, lite äkta varma på er här. Eftersom att inte riktigt är Skånevärlden här uppe. Ja, Kärnesson. Han är lite för rent. Och verkar lite blöt om tröjan. Han går i mål på en tid av 1.50. Jag har jobbat av. Härligt jobbat Karin, man har plockat ut bra kraftar i slutet och disponerat upp det där. Vad ska vi annars göra? Känns som en hel... Från Örebro IK, eller han, Niklas Westholm, nu är själv mot mål. Varför skriker jag? Alltså 17 Örebro IK möter mot... som kom till start här idag. Niklas Westholm, bra jobbat. 1.52 och 36 i den tiden idag. Vad var jag nästa? Jag var den sista. Jag fick 17 för anmälda löpare. Jag kommer typ lämna den här. Jag kommer bara. Kanotförening Edvin Larsson som har slitit sig runt den här halvbanan. 1.53 vid tiden här idag på VG. Som följs närmast av ytterligare en löpare från... Klockan 16 är det nästan för Mats Fransén som sliter i mål här. Vi klarar dem med 54. Bra jobbat. 6 minuter till Sömmen och 5 timmar går ut. Vi ser hur många löpare vi får in idag. Vi är bara rädda som att det går lite här. Vi kommer ett tåg. Ett löpare på gång som behöver det stöd de kan få från publiken. Och Anneli Pettersson är här som har blå AIK som har bra kraft kvar i benen. När hon spurtar mot målet så det är lite löpare och mjuka gräset. Jag har jobbat Anneli. Ta från Kejvan. Ta från Kejvan. Jag har talat om härlig halvmara. Nu kan det vara riktigt nöjd på lördagskällningen. Varsågod, ta från Kevan. Utav från Storedalen som ska få. Det är Birgitta Jansson det där. Jag är med och kör Birgitta som ringer mot mål på en tid under 1.57. 1.56. 47. Så att det är mycket att Birgitta. Varsågod, ta från Kevan. Oj, tack. 1.57 är i mål. En liten rasta där. Vi mot målet och vi tar en tid brottvärd under 2 timmar. Hur? Ja. Jo, det är inte besett, men det är lite svårare och lite kallare här idag. Så att, men nu har kämpat runt i varje fall. Bra jobbat Caroline, ärligt. Ja. Ärligt, ett bättre svar. Ja. Bra jobbat. 58 blev det här idag för en kväll där kan vi spela här. Ja. Bravo! Det var väl enkelt! Bra, Jo! Bra springa igenom! Sture Bodare har gått bort
det karaktäristiska gula linnet och så att få den långärmade tröjan. Han skuttar mot mål och ligger på som en vän och kommer att vara i linjen i två timmar. Imponerande Sigge, 70 år, ung. Han är idag halvbanan på 1.59.41. Ja, vi jobbar. Tack. Erik Pamelin, chef från Borlänge löparklubb. Jag känner igen den där dräkten från när vi hade en match Pamelin mot mål tidigare. Så var det väl startnummer 57 som gömmer sig där borta. Stora. Bra jobbat Erik hela vägen mot mål och bra kämpat. En tid. Strax över två timmar för Erik Pamelin från Borlänge löparklubb. Bra jobbat. Ytterligare löpare som är i start. Klockan är 59. Det är Sivert. Sivert Ingell. Han är i start. Rätt över två timmar för Sivert idag. Sen ser vi inte frusen ut. Men nu är det ju mål. Nu får du sätta på dig någonting varmt och förhoppningsvis hårt och bra. Bra jobbat Sivert. Härligt jobbat. Vi dryga sätt löpare i mål, så ja, det är den här fjällen löpare kvar ute på banan. Vi ska få kraftigliga börja dra ihop oss för en fjällen också. Men vi återkommer när vi om tagit sig runt den här halvmaran. Men ingen oss väntar här av er. Jajamän, ja. Höger blir det för dig, så det var ju ganska förvirrande om jag säger så. Men jag har jobbat David, och om du skuttar lite grann nu så gör du under 2 och 10 också. Kom igen nu, hela vägen in. Ja, det var en dans där. Och 10 dans tror jag. Ja, men bra jobbat i varje fall. Katarina Wahlstedt kommer också in i mål. Härligt jobbat. Och bra Katarina. Hej du! Hej hej! Och nummer 76, Kevin Halsåler från Dugesta har också tagit med sig hunden hela vägen runt. Så att jag har jobbat Selin säger vi, och jag har jobbat också den lilla nyckeln där. Härligt kämpat! 2 och 10 blir det för Selin och sitt sällskap. Ja, vi har alltså bara 4 minuter kvar innan vi går igång krisutdelningen här vid Kronoden i tältet. Där borta det är lite mindre blött, helt enkelt. Jag häller vatten.